Många som jag pratar med, de har en mental brottningsmatch med vilken router de ska välja när de tittar på Teltonicas sortiment. Ska man välja TB140 eller ska man välja en Root X-serien, en avancerad router eller en enkel gateway? Jag tänkte klarlägga lite grann grundfunktionaliteten och hur du ska tänka och vem jag ser som ska använda vilken typ av router i vilken typ av applikation. Så man börjar med TRB140, det här är ju en enkel gateway. Jag skulle snarare säga att det här är i gränslandet mellan ett modem och en router. Den har alltså bara en Ethernet-anslutning för att koppla upp i princip en enhet. Du kan också använda den via USB. Den har en antennanslutning och det gör också att hastigheten på den här är lite mer reducerad än om man går på nästa variant som Root 240 eller något i Root X-serien. Så om du har någon typ av maskin, du vill koppla upp ett teknikrum, du vill koppla upp en fläktanläggning i fastighet eller en skylt eller någonting sånt med bara enkla typer av överföringar. TB140, den är precis lika god tentklassad som alla de här andra och du kommer klara det alldeles utmärkt. Men om det bara är så att du känner att du behöver ha lite mer prestanda eller wifi eller dubbla nätverksportar, ja då ska du gå vidare och titta på Root 240 eller Root 950. Root 240, den har dubbla Ethernet-anslutningar, men det gör att du kan koppla upp två stycken enheter till den här. Eller så kan du använda Ethernet-anslutningen för att koppla till det vanliga fasta nätverket. Och om då den slås ut så kan du fortfarande koppla upp dig med hjälp av LAN-porten och 4G. Och den här är väldigt populär. Många installerar den i olika applikationer där kunden kanske tillhandahåller nätverket, men man har ett serviceåtagande som innebär att man ska garantera en viss uppkoppling och en viss säkerhet. Och då sätter man den här mellan sin utrustning och kundens nätverk. För även om kunden har ett bra nätverk så kan ju du inte garantera att det alltid finns tillgängligt eller att det ändras. Så därför så sätter man den här routern emellan och har då en livlina ut på internet och gör att man kan vara uppkopplad hela tiden. Den här routern har ju också dubbla 4G-anslutningar då och en enkel antennanslutning. Praktiska tester skulle jag säga att jag kommer upp i någonstans 70-80 megabit per sekund med den här, medan den här stannar någonstans runt 40. Så att om man har lite mer behov av hastighet, då skulle jag definitivt titta på den här routern eller Root 950 som har 4 stycken Ethernet-portar istället. Om man har ett ytterligare behov av att kunna till exempel koppla upp sig snabbt eller koppla upp sig via flera olika mobiloperatörer på en gång, då är Root X-serien något att titta vidare på. Den börjar med Root X09 som i princip har 4 stycken nätverksportar och alla gigabitportar, vilket gör att hastigheten räcker till för att leverera till de enheter som ansluts till den. Den har en väldigt mycket snabbare processor än de övriga och processorn är bra när du behöver skiffla stora datamängder eller göra avancerade saker med routern. Så för den som behöver en uppkoppling där det ska gå snabbt, det ska gå stabil och det kanske också ska vara lite framtidssäkert, då skulle jag definitivt titta på Root X09, X11 eller X12. Och det som skiljer dem åt är att Root X09, den har inget trådlöst nätverk, inget wifi. Alltså Root X11 har både wifi och bluetooth. Root X12 delar de egenskaperna, men den här har också dubbla LTE-moduler. Och de kan använda antingen för lastbalansering så att du använder flera LTE-moduler samtidigt för att få en högre hastighet och kanske framförallt en bättre stabilitet. Eller så kan du använda dem som fallback där den ena modulen direkt kan hugga i om den andra tappar sugen. Så sammanfattningsvis, enkel maskin, enkel process, TRB140, lite mer avancerade nätverksfunktioner, behöver koppla upp ett fåtal enheter via wifi eller via trådlöst nätverk. Root 240, bra prestanda för pengarna. Och om du menar riktigt allvar med din uppkoppling och känner att du behöver ha det absolut värsta som finns, eller bästa som finns kanske snarare, då är Root X12 eller de andra X-serien någonting för dig. Om du ska begränsa dig till Teltonicas sortiment, så finns det ju många andra tillverkare också. Om du vill diskutera dina behov förutsättningslöst om 4G-routrar eller 4G-gateways, då tittar du in på vår hemsida www.induo.com där du kan chatta med
via vår kundtjänst. Om du hellre vill prata så ringer du oss på 08 659 4300. Så hörs vi vidare där. Ha en fin dag. Tack och hej.